Under snart 2 år har vi fiskat och livesänt från sjön med många av våra främsta sportfiskeprofiler. Det har varit kallt, varmt, blåsigt och vindstilla och alldeles underbart. Livesändningarna har visats många hundratusentals gånger och vi tänkte, varför stanna där? Nu breddar vi Fischeco Live till Fischeco Live Studio. Det blir alltså ännu mer live till alla nyfikna och filmtörstande sportfiskare. Kom ihåg att det är ni tittare som styr programmen och gör programmen med era frågor. I'm going fishing, yes I'm going fishing. Yes I'm going fishing too. Detta avsnitt av Fischeco Live Studio presenteras av Abu Garcia for Life, Svartsonker, Dogger Bait and Tackle Shop, Dogger Big Cash, tävlingen där du kan vinna 100 000. Alumacraft och Westgear, designade sportfiskebåtar, nya modeller för 2015. Då var vi live och hemskt mycket välkomna alla tittare till Fischeco Studio Live avsnitt nummer 2 den här säsongen. Som vi kör här i Kungsängen där vi har, ja för er som inte har tittat så har vi byggt en liten studio där vi kan göra spännande reportage och intervjuer och annat. Till och med filmpremiärer, allt inom sportfiskets underbara värld. Idag så har vi 2 stycken gäster, 2 jättespännande killar. Vi har Claes Svartsonker Claesson och vi har Jens Assur. Ni ska båda få presentera er själva lite grann, men temat för kvällen ska vi ändå avslöja, det har vi sagt förut. Men det handlar om din nya bok som kommer att handla om svenska betesbyggare, svenska beten. Du är, Jens, sedan länge en etablerad reporter. Du är filmare, både drama och dokumentär, om jag har förstått det rätt. Korrekt. Och en sju helvets jäklar fotograf på det. Prisbelönt. Jag läste någonstans att du förmodligen var den fotograf som under 90-talet fick mest utmärkelser i Sverige. Kan stämma. Helt fantastiskt. Men du är också sportfiskare. Ja, det är jag. Men snälla, berätta lite grann om ditt liv. För det låter helt fantastiskt det du har hunnit med. Både filmer, böcker, fotoböcker. Jag utgår ju nästan allt jag gör i ett samhällsintresse. Att jag är nyfiken på vad som sker i världen. Jag är nyfiken på vad som sker i vårt närområde. Jag är intresserad av vad som sker globalt. Och sedan så skapar jag konstprojekt. Och det kan vara fotografiska utställningar och böcker. Det kan vara spelfilmer. Det kan vara olika former av projekt som har som mål att nå ut till en bred allmänhet för att skapa intresse och debatt kring vår värld och vår vardag. Du har lyckats. Du har rest runt hela världen, höll jag på att säga. Jag har rest oerhört mycket de sista 20 åren och är ungefär på resande fot 6 månader per år. Och ofta i områden som kanske den vanliga turisten väljer att inte besöka. Rwanda, till exempel. Somalia. Mycket i Afrika faktiskt genom åren. Sista 2 åren har jag kommit tillbaka till Afrika och gjort ett stort antal resor. Och fick faktiskt chansen att prova att fiska tigerfish i Zambezi, ja, vilket var en upplevelse. Stora tänder. Stora tänder, starka hoppar. Det är sportfiskeintresse. Är det ett sånt här barnsbensintresse? Hur har det följt dig i livet? Min pappa fiskade oerhört mycket och han fiskade all form av fisk. Huvudintresset kommer ifrån att jag har fiskat mycket öring i Jämtland, mycket röding och såklart gädda och abborre i Hälsingland, medelpad. Och jag fiskade mycket som barn, gjorde sedan ett uppehåll i över 20 år faktiskt och jag hade andra intressen, kompisar, yrkeskarriär såklart. Men de sista 10 åren har intresset kommit tillbaka och det har verkligen ökat för varje år. Jag ska nog säga att de sista åren så är det ett starkt intresse, det är en genuin hobby. Jag fiskar åtminstone en gång i veckan, vissa delar av året så fiskar jag nästan varje dag. För mig är det ett sätt att vara ute, att vara en del av naturen. Jag älskar att fiska när det är dåligt väder. Ja. Jag tillhör de som kanske inte har ett behov av att dra de största fiskarna utan bara få komma ut och lära mig och få en förståelse för vatten etc.
Det är kul att fiska. Vad är dina favoritfiskar om du får välja? Jag tycker gäddan är fantastisk faktiskt. Dels för att det är en relativt lätt fisk att fånga. Dels därför att den går att fånga på så många olika sätt. Den kämpar, den har liksom ett härligt hugg. Gäddan går ju också att fiska verkligen över hela landet och på så många olika skilda platser. Den är ju fantastisk som sportfisk. Och sen skulle jag säga faktiskt olika former av öringfiske. Som stockholmare, det är många som har, när man bor i Stockholm, som har öringen som har andra eller första kärlek efter gädda och abborre. Och det har blivit så mycket bättre. Ja, har du hunnit med några pass i år? Nej, det har jag faktiskt inte gjort, utan jag har valt de sista passen som har varit de sista två helgerna jag faktiskt lagt på gäddan. Men nu tror jag att nästa gång jag åker ut så blir det nog faktiskt öring ute i skärgården. Vi ska gå över, ja, jag vet inte om ni har sett det här underbara, och det är bara en liten del av det underbara havet av svenska beten. För det är faktiskt bara svenska beten av svenska betesbyggare. Jag var bara tvungen att nämna det, jag hoppas att ni ser det just nu. Vi ska prata mer om, vi ska komma in på själva bokprojektet och vi ska prata massor om de här betena som ligger och kanske några som ligger i högarna här runt omkring. Men vi har ju Claes också, Claes Svartsonker Claesson. Har vi kommit överens om att du var internationellt efterlyst betesbyggare? Nej, internationellt berömd betesbyggare. Ja. Då börjar vi egentligen framifrån. Vi ska börja bakifrån. Du är pedagog, du är kock, du är restauratör, du är sportfiskare och du är, brukar jag säga, lite grann pappa betesbyggare i Sverige. Mycket har kommit från dig och du har hållit på ett bra tag. Ja. Eller jag kanske har tagit plats. Du är duktig på det på ett väldigt bra sätt. Ja. Faktiskt. Men pappa, ja, taktiskt mycket. Men det finns två andra som är mer pappa åt mig. Ja, men jag kanske lyfte upp det lite, jag vet inte. Eller förenklade det kanske. Kanske. Jag byggde beten. Ja. Hur började det här med betena? Hur? Ja, det blev en mental besatthet. Blev det. Ja. Det började med att jag gjorde beten. Ja, men min kniv så där och så blev det. Var är vi någonstans i din ålder? När satte det liksom för fiskat vet jag, då har du gjort det hela ditt liv. Jag byggde ju mina första beten när jag var jätteung liksom. Mm. Men det var ju bara på låtsas och sen så kom folkölen och brudarna in. Ja, en klassiker. Och sen kom jobb in och familj in och sen hittade jag tillbaka till fisket kan man väl säga, typ 2000. Och då blev jag så besatt av det. 14 år sedan. Ja, så jag började liksom hänga i alla fiskebutiker och fiskesnack, fiskeforum, name it, och fiskade extremt mycket. Men det var ju öringen då, som du säger, som fick in mig igen på du fisket. Du var lite smått stammis i Stockholmsström. Stammis i Strömmen, jag bodde där inne. Det var ju perfekt, vet. Jobba natt. Kan inte sova. Morgonöring. Ja. Exakt, åkte in direkt efter jobbet liksom. De garvade åt mig som fan. Ja. Drog på mig vadarbrallorna och satte ihop dem. och liksom cyklade ner från Östermalm ner dit. Och du vet, bara, de tyckte jag var helt dum i huvudet som inte hängde på dem ner till Stureplan. Liksom. Ja. Men grejen är den, det är lite roligt det. För att de fan, idag har jag fått lite cred för det. De bara, Claes, vi, nu när jag ser tillbaka på det, jag förstod ju att du skulle komma någonstans. Liksom. Och det blev ju så. Det hänger ihop med ditt smeknamn också, Svartsonker. Exakt. Ja. Det var min favoritfluga. Peter Bergen visade mig hur man gjorde det skitenkelt. Kaninhår och sån tub och bara ribba på och så fångar fisk som bara den. Liksom. Ja. Där var det. Men betesbyggeriet tog väl egentligen fart när jag började ta på liksom, du vet, Kjell Lundbergs beten på Lundgrens och sådär. Och liksom, när jag såg Mange Boys liksom, verk, jag köpte ju beten av dem liksom, back in the days. Och de var ju först liksom. Mm. Och där någonstans, och sen jag menar prenumerera på Musky Hunter och de här tidningarna liksom, där jag... Kommer du ihåg, fanns det någon sån här speciell trigger och tänkte, nej, jag måste göra bete. Jag är lite fåfäng så där. Jag gillar att fånga och göra saker själv. Mm. Och så har det alltid varit, och det är roligare att göra på det man har gjort själv liksom. Och det gäller ju inte bara fiskbete utan även mat liksom. Jag köper ju aldrig färdiga buljongtärningar utan jag kokar en fond. Liksom. Så har det alltid varit liksom. Mm. Det finns någon slags stolthet i det för mig. Hantverket. Ja, hantverket. Och det är liksom respekt för de som har gått före och så vidare och så vidare.
Men det blir så mycket bättre faktiskt. Det blir så mycket bättre. Ja, men det är så. Det här med bokprojektet, Jens, ja, det är ditt projekt, du är initiativtagare och alltihopa. Ja, berätta från början, hur fick du idén att du ville göra ett bokprojekt runt omkring beten och svenska betesbyggare? Jag tror ju att jag i grunden är som de flesta andra. Och när jag känner att jag har ett otroligt fiskesug så antar jag att det är ganska många runt om i landet som känner samma sak. Och när jag upplever en fascination av de här dragen så tror jag att det är ganska många andra som gör det. Och hemma så ligger det drag nu överallt. Och jag har många gånger vänner som kommer på besök som aldrig fiskar. Men de kan inte låta bli att inte lyfta upp betorna, titta på dem och sen hör man efter ett tag. Vad fint det är. Ja. Men det är kärlek. Ja, det är så mycket kärlek. Det är så. Kolla, vi kan ju titta på det som blir. Jag kan knappt hålla fingrarna. Nej, men de är ljuvliga. Det finns det här precious. Du vill röra, du vill ta. Jag har en 2-åring hemma som vars första ord var svartzonker och wolfcreek. Och som varje dag går omkring med de här betena. Vi tar givetvis inte bort krokarna. Han får lära sig att man ska inte ha dem i munnen. Såklart. Men för mig handlar det om att i det riktigt stora perspektivet så handlar det om att lyfta, skapa ett intresse för svensk sportfiske. Mm. Och kanske nå individer som egentligen inte är fiskeintresserade men som är konst- och samhällsintresserade. Ja, ja. Och i det riktigt långa loppet att faktiskt få ett fokus på vikten av att vi har ett sunt hav. Friska sjöar, friska älvar, etc. Sen är det såklart en hyllning till våra svenska betestillverkare. Att göra ett konstverk som lyfter fram andra konstverk. Och jag tycker att det är så fascinerande att ett sånt här drag som kanske tar 10 dagar att producera. Kräver 15 olika avancerade moment. Och är vackert. Att målet för de flesta är att det så snabbt som möjligt ska bli sundertuggat. Repigt. Ja. Och det finns också en dubbelhet i det här, att det här vackra draget, för att det ska vara fungerande och ge resultat så måste det gå sönder. Och därför har vi också valt, och jag har valt i boken, att faktiskt bara fotografera beten som är välanvända. Mm. Som har sina märken, som har varit och mött vassa tänder. Och krokarna får gärna vara rostiga och det ska synas att de har använts. Mm. Du måste, ja, vi ska, förlåt mig, jag var egentligen så sugen på att du skulle visa det här betet som har legat i, ja, vi skulle nästan kunna göra det. Ja, just det. Det som har legat i en älv. Ja. Den här. För det måste väl nästan sätta ribban för. Ja, men precis. Det här är då ett Wolf Creek-bete. Det är ett av Anders Ulvessons egna privata beten som han blev av med för ett par år sedan i en älv. Och när det var lågvatten för ett litet tag sedan så gav han sig tillbaka och fann det här och ett annat bete som han hade blivit av med. Och det här betet är ju, förutom att det har fått lite slitage egentligen, fullt användbart. Mm. Och det finns ingen tanke på att göra rent det här. Utan det kommer att fotograferas precis så som det ser ut. Mm. Och jag tycker att det är ljuvligt. Ja, jag tycker det är ett konstverk. Så är det bara. Och jag egentligen bara funderar utifrån kvaliteten på de här betena. Jag är helt övertygad om att med rätt metod så gör man det enkelt rent och så är det som nytt. Ja, absolut. Oh. Och så glänser det som det är. Det ska inte vara det. Nej, det är inte det jag menar, utan snarare att det är ju fantastiskt att det är så välbehållet. Ja, det är. För det är ju smuts det som sitter på det. Ja, visst är det så. Ja, det är ju små alger och skit som liksom. Det är lite helt enkelt, när han plockar upp den där, då hade en mohikan nästan. Ja, exakt. Ja. Och det är också så här bara med de här betena, de har ju idag blivit samlarverk. Mm. Att beten från ett antal svenska betesbyggare håller ju ett högre värde idag än vad de gjorde när de såldes första gången. Och det gör ju att det finns en hobby i hobbyn. Om fisket är en hobby för många så är kanske betessamlandet idag en hobby. Och flera betesbyggare, och framförallt du idag, är ju idoler för många och har, jag har till och med sagt det någon gång, jag tror att det bästa som har hänt svensk fiske på de senaste åren, det är just fokus på till exempel
Claes och andra. Det är lite vår tids ambassadörrulle. Ja. Det finns någonting som förenar och som alla har en relation till, etc. Spännande. Du, hur tänkte du? Du har valt ut några stycken som du åtminstone inledningsvis ska jobba med, betesbyggare. Precis. Berätta, vad har du... Till en början med har jag valt fyra betesbyggare. Då är det ju då två stycken som vi kan se som kanske pionjärerna. Som har gjort betydande beten som har inspirerat många andra. Och det är ju Kjelle Lundberg och Mange Boy. Mm. Och sen så har jag också valt de två mest framgångsrika. De som säljer mest och har störst serier. Och det är ju Wolf Creek och Svartsjunker. Och så ser det ut idag, och nu sitter jag och samlar in och får med jämna mellanrum beten skickade till mig från hela landet, och det är otroligt roligt att gå till posten. Det är möjligt att jag inom en framtid kommer att bredda och titta på att även ta in andra betesbyggare för att göra det här än större. Jag får se. Som alla konstverk så är det ju ett levande projekt. Vi får se vart vi är någonstans och vart vi tar vägen. Ja. Men vi har börjat så här och vi har fått in otroligt mycket fina beten. Men vi vill ha in många mer. Ja, gör det. Gå in på Instagram och bläddra bland både dina och mina bilder. Jens Assur, Svartsjunker. Mm. Så finns det en liten sån här mailadress eller telefonnummer man kan höra av sig till och skicka betena till Jens. Och ni får ju självklart tillbaka. Absolut. Eller så får ni köpa loss dem på Tradera. Ja, exakt. Ja, vi gör en sån grej också. När sändningen är slut så ikväll eller imorgon så lägger vi ut en grej på Fish Echo också. Sweet, där sweet. Med, för där finns ju det här formuläret och alltihopa. Ja. Hur mycket mer beten vill du ha? Alltså många som möjligt faktiskt. Ja. Och då skulle jag också vilja säga så här att man ska verkligen skicka in sitt bete. Dels så söker jag ju beten som är väl använda. Det vill säga att de är vackra i sitt slitage. Dels så söker jag ju spännande modeller och spännande färgsättningar. Ja, och sen kan det ju också finnas en väldigt fin historia bakom. Det här betet är det jag fick min första 10 kilos gädda på. Mm. En del beten kanske fyller alla tre kriterier. Men man ska inte vara rädd för att betet inte är tillräckligt slitet. För det kanske har en spännande färgkombination som inte något annat bete har. Nej. Och desto fler beten jag har, desto finare urval jag kan göra. Och det verkar som du säger, alla får tillbaka sina beten. Och jag är väldigt noga med att märka upp vem betet tillhör. Och så skickar jag tillbaka det. Ska vi kika på lite fler beten? Kliar i fingrarna på. Vad har vi för kul grejer och historier? Kan jag inte få läsa den där lilla lappen? Jo, du får göra precis vad du vill, Claes. Det är så roligt. Alltså, grejen är så här, det vi pratar om här, det är ju alltså... För oss, för mig, nu talar jag för mig, är det här porr. Liksom. Mm. Och har alltid varit. Jag kan berätta hur jag och Wolf Creek egentligen träffades för första gången är via beten. Jag hade några gamla kobbar, eller Smartly Dogs hade jag, som jag faktiskt inte vågade fiska med. Så jag sålde dem där. Och det var ett jättesmärtsamt avslut. Och Anders ropade hem dem här på Tradera. Varför vågade du inte fiska med dem? Nej, jag kan inte förklara det. Var bara, nej, de var för fina. De var för liksom. Fina, jag tänkte så här, men jag är inte, I'm not worthy liksom. Mm. Jag får skicka vidare. Nej, men det var så. Du vet, de var så här, jag kunde sitta, precis som du beskriver det, jag kunde sitta med dem och bara... De var som små hamstrar som man ville bara klappa. Men skitsamma. Och det är ju så. Alltså, beten för mig är ju... När man kastar bort ett bete som har en historia, det är ju smärtsamt. Mm. Ja, det är ju hela skälen. Man släpper inte det. Här fick jag ett underbart bete från... Det är en McTale i lysröret färget som är ordentligt trashad. Alltså. Den här har varit med om en resa. Men brevet jag fick är så otroligt underbart. Och jag tycker det är så kul att det är handskrivet. Ja, inte på en dator. Det är helt magiskt. Litet härligt bete. Men, och det här är en historia. Liksom. Och att han har tagit sig tid, det är helt underbart. Det är magiskt. Okej. Då börjar vi så här. Det var genom Olle Berggren på Söders. Vi stiftade bekantskap. Jag var skeptisk till både färg och pris. Men jag övertalades. Äkta kärlek uppstod vid första testfisket. Sedan dess har det varit i min startelva. På vårarna har hon beklätts med en liten röd svans för att sedan kläs om med en stor motoroilsvans till sommar- och höstfisket. När jag doppades i Mälaren var kärleken starkare och över 200 plusgäddor har smakat på mig. Alltså, det är... Det är poesi!
Det är underbart! Ja, vilka känslor för ett bete. Ja. Lilla Betta. Så är det. Jag har själv ett bete hemma som jag tycker är det vackraste jag har. Som jag blev av med i somras. Jag satte på en köpetafs. Inte en av mina egna. Och ser hur det här betet släpper och försvinner i en vik. Ner 3 meter djup. Åker hem, hämtar mask, fenor och dyker. Och 3 meter, det är ganska djupt om man ska leta på botten. För man får komma upp många gånger. Ganska snabbt så blir man trött. Mm. Och dessutom så var det ett ganska tjockt lager med sjögräs och nate. Så att det var svårt att se. Och det slutade faktiskt med att jag ville verkligen ha tillbaka det här betet. Så jag ringde ett av skärgårdens brandförsvar och fick då dykare att komma ut och faktiskt lägga ut linor och söka av den här viken, och de hittade betet. Och det hänger nu hemma på väggen. Jag tror att jag hade bara ett liv, så jag vågar inte fiska med det igen. Ja, helt fantastiskt. Helt fantastiskt. I love it. Ja. Det är så det är. Ja, det vet man. Det är vänner. Ja, vad har vi mer? Vad har vi mer för spännande i denna? Ja, men du var väl din. Du har en Mange Borg. Ja. Snedborgar som du drog en 11 för. Det måste du berätta där, om. Ja, 10,2. Min absolut första 10 kilos gädda. Och jag tänkte på det du sa, att man skulle råka nå ut för din sjukdom lite grann där. Att jag visste inte om jag skulle få tag på en sån här. Mm. Så att den är repad och så. Men jag har varit väldigt, väldigt försiktig med den. Ja, det var stort alltså. Det var, måste varit slutet på 90-talet, början på 2000-talet. I Mönsterås skärgård. Mm. Och den här fantastiska betet, jag ringde ju naturligtvis direkt efteråt och köpte fler av Mange Boy. Det lyckades inte bara leverera en tia, utan jag och mina kamrater låg i en vik och vi fångade, alla hade vi den här, fast kanske i lite olika färger. Slimboyen som den heter. Jag tror vi fick på bara några fåtal timmar 10 gäddor över 7 kilo på 3 båtar. Alla tog. Och det är ju så fantastiskt. Jag hade sånt förtroende för det här betet. Och jag fiskade bra med det här betet. Så att just den här fick inte vara med. Men de andra fick vara med. Och den här har jag varit så försiktig med. Så att jag överlämnar den till dig, Jens. Ära att få ta hand om den. Men det här är ju också då tillbaka, din historia visar ju på den här dubbelheten. Du har alltså ett bete som du tycker är det som fiskar bäst. Och därför vågar du inte fiska med den. Nej, det är ju helt bakvänt. Ja. Och den andra diskussionen är ju då, när vi väl har det här betet som fiskar så bra, så fortsätter vi ändå inskaffa nya och nya och nya. Därför att det finns en sån fascination över det här. Det är liksom... Det är som små diamanter. Ja. Nej, så att vårda den, skydda den med ditt liv, och den ska så småningom upp på väggen. Jag har bestämt mig för att den det är sån där som jag faktiskt vill ha och titta på. Han är fantastiskt duktig, Mange Boy. Ja. Vad har vi mer? Vad har vi mer för kul? Vi har inte bara jerkbaits, och vi har wobblers och allt möjligt. Det finns det väl några gamla stålkits här som har varit i några mask i munnen, va? Nu är vi tillbaka. Från Andreas på Lundgren. Ja. Här är det så coolt. Det här är ju Kjell Lundberg. Han är ju, för mig är han helt magisk. Mm. Han kör så old school, och det är så fruktansvärt vad folk än säger. Så att göra så här enkelt som det kanske ser ut. Det är väldigt smäckra. Är otroligt svårt. Mm. För det krävs att man har stake. Liksom. Mm. Att man liksom vet vad man sysslar med. Mm. För ofta är det så här, man överdressar gärna. Man lägger på lite extra allt för att liksom dölja skavanker och så vidare. Men den här har ju en funktion. Mm. Och det är ju fånga fisk. Ja. Och det ser ju, man ser ju till ådringen på den. Den här är ju bara lackad en gång, så han målar rakt på. Det här är ju liksom, känner ju till och med hur många maskis som har bit i den här. Hur många är det? Ja, det är minst 10. Minst 10 maskis? Nej, men jag skulle säga kanske 5-6. Ja. Andreas, du får skicka in ett och svara på det. Hur många maskis har du tagit på den här? Vi har ju som motto och tradition, vi har ju tittarfrågor. Och vi har fått en hel hög. Så jag tänkte bara bryta emellan med en. Och det är Hannes Becker som säger hej, Claes och Jens. Och så riktar han frågan, Claes,
Vilket är ditt favoritbete som du själv har gjort? Oj. För gärna, alltså, ja, det där, det är så, det har ju med dagsform att göra. Mm. Det har ju det. Det är som med kläder. Ibland vill man ha blå jeans och ibland vill man ha liksom pajasbyxor. Ja. Men finns det någon modell eller någonting av det här som, är, som jag, du verkligen kan, har karvat, som ja, du är extra stolt över? Jag kan dela in det i lite olika säsonger. Liksom. Mm. Den här är ju... Den ser ut som en vanlig jerkbait liksom, i princip. Det här är en tixare. Men det här är faktiskt Fredrik von Gerbers tixare. Den är trashad. Men den här har något som... Jag skulle säga, när jag började göra beten så var man ute efter perfektion. Betet skulle ju liksom, det skulle darta så här, gå sida, upp och ner och hej och. Och jag fiskade mycket med både stalker och med Mangeboy Slimboy. Mangeboy Slimboy är ett storhetsbete, för det har ett eget liv. Den är helt magisk, för den sticker upp och dartar åt sidor och så här. Men jag ville ha ett bete som knyckte lite och som hade tix. Så det här, den här heter tixaren. Mm. Och det här betet, när du kör det här, så dansar det till så här, vibrerar som en... Om man kollar på en fisk som håller på att dö så får den såna här knyckningar. Och det här betet är magiskt på vårfisket exempelvis. Massor med gånger har liksom visat sin storhet när det gäller att fånga de stora fröknarna. Bland annat en vår var jag ute med Oscar, en polare. Vi fick ingenting. Det var helt dött och vi fiskade på stället där vi visste att det fanns massa fisk. Jag slänger på en rödsvart sån här och fiskar den statiskt. Alltså jag gör kan inte, jag bara vevar den så den glider ut. Och det här darret, helt plötsligt så bara öppnas i vattnet. Vi fick liksom, jag tror det var 6 fiskar över 7 kilo, varav en 10 och 8 eller 10 och 9 i topp. Liksom. Ja, fantastiskt. På liksom bara den lilla grejen. Och sen dess är den grym på våren. Tixar den. Jag gör ju inte så många såna här längre, så att det, man får väl... Den är sliten, hör du. Jag vet inte om jag varit med om en del av den här. Det är din privata? Nej, det här är Nej, Gerbers. Det är inte. Den är inskickad. Den som jag pratar om, det är den här. Den grönsvarta. Den här. Ja, det kom med lite annat också. Men det var den där. Det var den. Ja, jag vet inte. Men ja, jag brukar ofta säga tailar. Men vad fan. Nej, idag är det tixaren. Mm. Tixaren var idag. Ja, spännande. Mm. Vad har vi där? Här har vi en Wolf Creek. Och det är väl en... Big Bad. Big Bad. Själv fiskar jag väldigt mycket den mindre modellen. Och även den som jag tror kallas Skinny Tail. Skinny, ja, just det. Lättfiskade, håller för hur mycket som helst. Fantastiska i sin finish och i sina färgsättningar. Sen är jag ju väldigt förtjust i ditt sätt att göra beten. Och jag sa en gång... Jag sa det med stor respekt. Ja, säg det. Det är ja. Du var ju smickrad. Ja. Och det jag tycker om med Claes beten, det är att de i mångt och mycket ser ut som ett barn skulle ha gjort dem. Yes. De är lite snea. De är lite vinda. De är lite grova. Och de får därför en egen personlighet. Mm. Och de blir alldeles ljuvliga just därför. Det här är ju också ett magiskt bete. Det vet jag ju också, en väldigt fin historia bakom sig. Mm. Jag måste skjuta in, det är precis samma som jag tycker om dina fantastiska jiggar, dina första original, McRubbers och liknande. De var verkligen personligheter, man kunde fixa lite grann med dem på olika sätt. Ja. Jag får mycket kläd, min vän. Ja. Ja. Vi ska ta en tittarfråga till. En grej med lite allvar i. Signaturen Claesson frågar han nämner att du det här med problem med luftvägar och sånt där, kanske ett varningens ord efter att man har gjutit beten. Använder du utslag och gärna så här, vad ska man passa sig för om man nu vill ge sig in i betesbyggarbranschen när man är ung, så att man inte man är ung och stor och stark alltid och sen kommer det efteråt. Nej, men man ska inte göra som jag har gjort. Nej. Man ska inte göra så. Men vi är alla olika och alla är odödliga någon gång i livet. Jag är inte det längre. Vilket jag trodde. Jag var så fan, det är väl inte så farligt eller någonting. Jakobs, han har ju stått och gjort det här i 40 år och han mår ju bra liksom. Mm. Men det finns några saker man bör verkligen akta sig för. Håller du på med trä? Använd för i helvete ett dammfilter, en mask liksom. För
När du håller på med ek, furu eller vad som helst, eller fråga vilken snickare som helst, slipdamm, kliver in här inne och blir beläggningar och så fyller det på och sen till slut så har du problem att andas. Det tillsammans med lite erbärsfärg, som oftast är liksom plastbaserad, det vill säga det är akrylfärger. Visst, du kan dricka det och äta det, men det lägger sig i lungorna. Och sen så kommer det finaste av allt. Epoxy i alla dess former är inte bra. Speciellt inte när du håller på att bearbeta det efteråt. För det är då de här liksom giftigheterna, fylitalerna och eftalaterna och så vidare, de frigörs. Och de är allergena och cancerframkallande. Så att... Finns det alternativ idag till de här tvåkomponentslacker? Nej, men alltså, Wolfie kan ha tagit fram en superbra lack som är jättebra. Men även fast den är jättebra så är den ju inte liksom... Alltså, när du håller på och borrar, det blir som ett fint plastpulver som du får i dig. Liksom. Du ska ha en mask. Punkt. Liksom. Och jag trodde jag var odödlig. Idag är det så här att när jag exempelvis gjuter en jigg eller håller på med epoxy så blir jag dålig. Liksom. Jag mår inte bra utav det. Förut kunde jag stå och hålla på i timmar, dagar, ut och in. Så att använd skyddsmask, bra ventilation, handskar. Och är du under 18 år, det här låter hur fånigt som helst för att komma från en gammal punkrockare som mig. Snacka med dina föräldrar alltså. Jag menar allvar. För att det här är farligt att hålla på med om man inte vet vad man gör. Men om du värmer på gummijiggar i mikron som syrran kokar sin O'boy i dagen efter. Eller en timme efter eller vad som helst. De här gummiångorna kanske smyger in i den här O'boyen och så sitter hon och dricker det. Som 5 år då ligger hon på dödsbädden för att hon har fått i sig någonting som kanske inte var så bra. Ett tips. Huva. Ja, men det är nej, men det är jättebra. Det kommer flera såna här jättespännande frågor runt omkring det här med allt från att gjuta gummibeten till det ena och det andra. Men jag tyckte det här var intressant. Arvid Axelsson säger så här: hej, vad är det första man ska investera i om man vill börja göra egna beten? Om du sätter ihop någon liten verktygslåda för en ung kille eller tjej som verkligen vill börja, säg, karva beten. Okej. Okay. Jag har sagt det tidigare som när vi kör livesändningar. Jag säger så här, ett av de vanliga, jag får ju oändligt många PM, mail, förfrågningar och så vidare från alla. Det är helt magiskt och jag tycker det är underbart. Jag försöker försvara på alla. Men det är så här att jag tror att väldigt många idag, de vågar inte prova för att de är så rädda för att bli bedömda av andra. Och någonstans är det så här, då hämmar man sin egen utveckling. För det enda sättet som vi som ligger här, jag, Mange, Kjelle och Wolfric, vi har provat oss fram. Mm. För när vi började, det fanns inga forum förutom Musky First. Mm. Och vi höll inte på att liksom, fråga ut folk, utan vi lärde oss genom att göra fel. Så jag säger så här, enklaste startnittet är morakniv, en träbit, sandpapper, en borrmaskin, lite bly och några ringar. Gärna någon sån här tavelkrokar eller något, för det började jag med. Och så bara gå lös, berserk, våga göra fel liksom. För det är där man lär sig. Jag är så nyfiken. Finns det några exempel på när du har gjort fel och det har blivit så bra? Om jag säger så. Något bete som inte alls var tänkt. Det är den. Ja. Det här blev inte som jag ville från början. Men det blev bra. Ja. Det låter... Men okej, det är ett bra startkit. Gå in på Facebook eller på Svenska Gäddfiskare, Svenska Betesbyggare. Fiskesnack. Det finns miljoner med trådar. Jag vill inte berätta för någon hur den ska göra, för att jag är rädd för att då gör man inte rätt. För att man ska göra det man tror är rätt. Mm. Man ska inte göra en kopia, utan man gör det själv. Liksom. Det blir bättre då. Du kommer tacka mig sen, även om du bara, jävla tråkigt svar. Alltså, det är genom smärtan man förlöser det bästa. Mm. Så sant. Ja, men det är så. Ja. Jens, vi har fått flera frågor som kokar eller kommer tillbaka till liksom vad det var som fick dig att börja med projektet. Mm. Kommer du ihåg, var det någon speciell tillfälle eller när vågen tippade över, så att säga, nej nu jäklar, jag ska göra en bok som handlar om de här betena. Ja, nej, men det så tror jag att det i grunden handlar om att jag själv har valt att fiska med handgjorda beten till största delen.
Och varit fascinerad över kvaliteten och dess hur effektiva de är. Sen så tror jag att jag var inne i en eller två av de ledande sportbutikerna och överraskades över vilken mängd handgjorda beten det finns. Ja, det är makalöst. Ja, men det är ju hela väggar som täcks. Och det är olika modeller, det är olika färgsättningar. Och det tredje var när jag började förstå att det här verkligen är ett samlarobjekt. Att människor faktiskt har det här som en hobby i hobben. Att man verkligen är mån om att hitta vissa årgångar eller man kanske är mån om att hitta olika färgsättningar etc. Och där finns det ju hobbys i hobbys i hobbyn. Och det var då jag beslöt mig för att jag vill göra en riktig konstbok där jag porträtterar de här betena. Och tanken är också att fotografera dem på ett sådant sätt att de egentligen blir, när man ser bilderna, skarpare än ögat. Det vill säga att du ska kunna se varenda repa, du ska kunna se hur rosten har börjat gnaga sig in i ringarna, i krokarna etc. Och jag tror att det blir ett nytt sätt att se på sportfisket och prata om fiskevård etc. Och då kanske också fisket når in på konstgallerierna, museerna etc. Så där, det vore ju fantastiskt. Ja, men precis. Vilken uppskattning, ja. Vilken status. Ja. För det finns otroligt många forum där fiskare redan är. Men det intressanta är ju att nå en allmänhet som faktiskt inte är intresserad och som inte besöker fiskebutikerna och inte följer forumen och inte fiskar själv. Och vi skulle faktiskt genom att kunna göra en konstutställning och titta på de här betena via mina verk faktiskt kunna ha en debatt och diskussion om våra fiskevatten. Mm. Så det är ju det långsiktiga målet faktiskt. Ja. Rock and roll. Och sen är det ju så här att många av våra aktiva betestillverkare, vi vet ju inte länge de kommer att vara aktiva. Vi vet inte vad som händer i framtiden, så det är också ett fint sätt att ta temperaturen på den här tiden. Mm. Och det är precis som du säger, jag gillar ju verkligen det här resonemanget att man inte ska kopiera det, för det kan ju vara så att det finns ett mycket bättre bete än något av de här som ingen än har konstruerat och skapat. Nokia fokuserade miljarder varje år på att göra nya knappar medan Apple insåg att man skulle fokusera på skärmen. Mm. Fantastiskt. Ja. Nu kommer man, kan man ju fortsätta så att säga, skicka in beten till dig. När tror du ungefär att projektet är klart? Jag skulle nog säga ett par år från nu faktiskt. Att vi kanske kan börja fotografera allt under nästa år, och då är det rimligt att se en lansering året efter. Mm. Och den här typen av ledtider är ganska vanliga i den bransch jag sysslar med. Det vill säga att ett projekt löper över några år. Mm. Och sen i grunden vill vi ju liksom att det ska vara ett gediget material som är högkvalitativt. Och jag tycker också att en sån här bok, den ska ju nå utanför Sveriges gränser. Det är helt rimligt att en sån här bok ska gå och finna i konstaffärerna runt om i världen. Ja. Till och med översatt på engelska, vem vet. Ja, det tycker jag är fullt rimligt faktiskt. När kommer du skrivas på svenska? Jag brukar i alla verk jag gör faktiskt ha två språk, svenska och engelska. Mm. Jag tycker det är rimligt att man ska se det, att vi lever i en global värld och man ska nå utanför gränserna. Du får rätta mig om jag har fel, men om man också dessutom skickar in en liten berättelse som det här underbara handskrivna brevet, då finns det chans att hela eller delar av det kanske kommer med i boken. Absolut. Det är jätteroligt. Ja, men så är det. Ja. Ja, vi ska se om vi har... Ja, vi har fått ganska bra med frågor. Jan Hesse säger, tjena Claes och company. De flesta betesbyggarna bygger idag relativt stora beten. Tycker du att det fattas jörks runt 10-13 centimeter? Finns det planer? Ja, jag känner att många passar på att ta sina verkliga under. Nej, men det är när bra, de har det är bra. Jag menar, om man säger så här, alltså betesbyggnaden eller beten, det är ju som med allt annat, det går i trender liksom. Mm. Eller som med dagsform och så vidare. Om vi tittar på bordet här så finns det ju egentligen alla de trenderna. Här har vi några beten då i den storleken som du beskriver, mellan 10 och ja, vad kan det vara, 12 centimeter eller någonting. Och jag säger, ibland blir vi nog lite blinda på att det måste vara ett stort bete eller så vidare. Framförallt så kan jag uppleva ibland att det ska vara lite tufft sådär och balt. Och så ska det vara lite smärtsamt sådär att dra iväg en stor rackarns wobbler eller gummibete eller vad som helst. Och
jag tror personligen att jag ofta liksom fiskar större beten än jag behöver. Ibland. Så jag försöker någonstans titta någonstans. Jag kan ta ett exempel. Jag och Evelina var ute och fiskade för ett tag sedan och hade supertrögt. Vi körde det vanliga liksom. 20-25 cm beten och nötte och vi fick någon ströjädda där och där. Sen är jag plötsligt downsizer vi och börjar köra med den här. Och på en plats där vi hade fiskat, legat och fiskat ganska länge, så här plötsligt bara smattrar det. Vad kallar du den där? Ja, det är en minitixare liksom. Men då var det väl så att gäddan liksom var helt fokuserad på mindre beten eller blev bara irriterad. För jag tänker ofta så att gäddan har ju inga händer. Och vi människor gör ju så här, när vi ska känna på någonting och ta reda på vad det är, då känner vi på det liksom. Eller titta på det. Gäddan kan ju inte det. Så jag är helt övertygad om att den bara simmar fram ibland och biter på något för att se, fan vad är det där för något spännande liksom. Och då kokar vi ju då. På något vis. Den här har ju dessutom en gäddtand som sitter kvar i själva metern. Jag vet inte om vi kan få en närbild på det, om det ens går, men vi kan försöka. Men det finns en liten gäddtand i den. Ja, det blir ju så ibland. De har ju vassa tänder. Det är inget att snacka om. Liksom. Så svar ja. Kör mindre beten för tusiken. Det är nog jättebra. Den här där, när jag tävlar ofta så börjar jag ofta med ett litet bete. Fiskar lite snabbare, lite ättrigare för att söka fisk. Det är ofta då man söker mängdfiske liksom. Men det här kan du ju kasta betydligt längre än vad du kastar med en stor wobbler eller en stor gummibete eller en stor jörkbete eller vad det är. Och du kan fiska det mycket mer enkelt. Liksom. Det blir lite softare, det blir inte lika jobbigt. Jo. På det här bordet så ligger det massor med passion, kärlek och framförallt hårt arbete. Mm. Hur lång tid tar det att göra ett sånt här bete? Ett handgjort från början till slut? Alltså om vi ska ta det från uppstart. Mm. Okej, okay, det går inte att ge det någon tid. För att det är en process. Det är som allt som du skapar, så ligger du och gnor i huvudet så här. Och så helt plötsligt bara, och så plockar man en bit där och en bit där och en bit där och en bit och sätter ihop. Så jag kan väl säga, från du har en idé färdig, så skulle jag säga, beror på hur snabb du är, men för att få ett bete så optimalt som möjligt skulle jag säga mellan 7-12 dagar, beroende på hur du gör det. Och det har ju oftast att göra med att de lackerna vi använder på de här, som exempelvis Wolfkriegs COV-lack, de har en härdtid på 70 timmar ungefär. Och då, om du ska, det är ju bara räkna själv, ska du ha då upp till 6 lager lack på den, då är det gånger 72 timmar. Liksom. Och sen torktider, sen vissa tre sorter kräver lite andra handlag än andra och så vidare. Så att jag skulle säga generellt 10 dagar ungefär. Det är ju ganska intressant om man tycker att ett handgjort bete är dyrt också. Ja, det är jävligt intressant. Om man sätter det i proportion så blir det kanske inte så dyrt. Nej, jag brukar säga så här. Folk har ju inte några problem att gå ut på krogen och dra 10 stora stark. Och det kan man ju driva sig på 3 timmar liksom. Och det är ju mer än 300 spänn. Ja. Köper du en sån här för 300-500 spänn och vårdar den, så kan du ha den hela livet. Det tycker jag är billigt då, om det kostar 500 spänn. Mm. Hur ska man vårda dem? Jag vill säga att de börjar bli lite slitna. Vi kan ju kolla här på Kjellets bete där, exempelvis. Ja, Kjell Lundberg. Den här är ju, jag tror den är gjord med hång, det ser ut som det. Men det spelar roll. Det har ju fått kantstötningar liksom. Och då, det vanligaste jag gör exempelvis, den här är ju då täckt med epoxy för att liksom sluta betet igen. Mm. Men vad jag gör, om betet ofta blir tuggat och fint, så brukar jag spruta på lite superlim. Och så att det sluter igen de porerna liksom. Och så ser jag över betena lite då och då. För risken är, om man inte gör det, då kan de... Har vi något som är sprucket? Ja, hade vi inte en lång... Här har vi en. Problemet är, i och med att de är tre, det är ju tre består ju som av massor med sugrör som sitter ihop. Och när det kommer in vatten i det, och så blir det varmt, då sväller det. Och eftersom vi använder då lack på de här som är ganska hårt, så blir det egentligen som en ballong som liksom expanderar och exploderar. Och det är därför då de här reporna uppstår. Och det gör det på alla träbeten om man inte vårdar dem helt och hållet. Man kan ju se det som, Wolfick, han har en exceptionellt hög kvalitet på sina beten. Han lägger ner all möda i världen på att täcka. Det gör ju vi allihopa. Men jag vill säga att han är top notch på det. Det här betet då, så det har ju legat in älv i ett år. Ja, ett få till. Ja, det har ju inte ens spruckit liksom. Det går ju inte att få bättre betyg än så. Liksom.
Och det har ju med att han har ett otroligt gediget underarbete på träet. Det kliar i fingrarna att göra rent den där, bara för att se liksom. Det är helt fantastiskt. Men det är också fascinerande av att tittar man noga så ser man ju alla repor och märken. Men den här typen av beten håller ju också otroligt väl faktiskt. Jag menar, det finns ju vissa beten, du behöver inte få allt för många hugg förrän att du ska tappa hälften av färgen etc. Jag måste nog också faktiskt säga så här att jag tycker faktiskt att de handgjorda betena håller en väldigt fin prisnivå vad man får faktiskt. Ja, definitivt. Och där vill jag sticka ut hakan och säga att svenska betesbyggare är faktiskt bäst i världen. Mm. Bra. Det delar jag faktiskt. Det är inget att snacka om. Det, och generellt. Mm. Sen finns det ju självklart några där och där som är unika i det de gör. Men kvalitetsmässigt, så det finns ingen som slår oss pengarna. Jag har ju fiskat med de flesta USA-betena. De ser magiska ut och så vidare. Två, tre äder, smack, så spricker allting. För de har inte samma underarbete som vi har. De gör inte det. Mycket av inspirationen kom från USA. Ja, det är jätteroligt att vi kan göra det lika bra och nu kanske ännu bättre. Absolut. Titta, det är intressant. Tittar amerikanerna någonting på oss? Jag vet att du har ju ett professionellt engagemang i USA också. Ja, absolut. Jag är ju där rätt mycket numera. Och umgås med flera av de bättre där som Joe och Jeremy och så vidare. Liksom. Alltså de är grymma. Men de sticker ut lite mer än några av de andra. För de jobbar i princip på samma vis som vi gör. Men vi har ju lärt oss av dem. Och sen börjar de snegla på oss. För vi på något vis har gått ett snäpp till. Jag tror inte vi är lika rädda för att knäcka trenden. Eller knäcka förändringen. Liksom. Vi är inte... Jag skulle säga att vi är lite modigare. Skulle jag säga. För vi vågar göra... Mer experimentlyssna kanske? Eller modigare? Ja, eller jag tror att vi gör en hårdare konkurrens också. Idag är det ju... Alltså i Sverige finns det ju så många enormt duktiga betesbyggare. Mm. Alltså överallt. Ploppar upp överallt. De tjackar ner. Vi får frågor här liksom. Ja. Det är helt magiskt. Ja, det finns mycket engagemang. Det är helt klart. Och de vill ju. Jag tror inte det är lika enkelt i USA. Även om de har en äldre tradition. Eller äldre kanske de inte har, men de... Mina första beten då handgjorde jag såg, det var amerikanska. Vi köpte amerikansk färg, vi köpte amerikansk lack, deras tekniker tog vi oss an och så vidare. Och sen gjorde vi vår grej av det. Och sen bara blev det magiskt. Ja, Claes, du är kung, står det här. Du får hålla med. Det var inte så jag menar. Erik Danielsson ställer frågan egentligen, både till dig och till mig. Vilka är era absolut största förebilder inom svenskt betesbyggeri? Och jag tror jag vet. Vad säger du? Hans Nordin kan vi börja med. Ja, banne mig. Där kan vi börja direkt. Det ska vi börja med. Köp hans bok, om ni får tag i den. Det är konst. Hela boken är bara konst. Och sen skulle jag säga... Jag har alla som ligger här, alltså Mange, Kjelle och Wolf Creek, alla de har inspirerat mig enormt mycket. Sen har vi liksom Gargamel och vi har André och vi har Muskinicke och Elve. Jag menar, jag är ju lite mer sådär, jag gillar ju det här barnsliga, less is more-stuket. Och där är jag ju mer lik Kjelle liksom, i sättet att måla. Men jag är ändå inte som Kjelle, för jag hittar min nisch liksom, och han hittar sin. Liksom. Ja. Och sen är jag ju mycket... Mange har ju blivit... Där jag är lite för politiskt korrekt här nu. jag älskar alla. Ja. Så är det. Ja. Jo, men det är lite grann som glass. Det finns massor med goda smaker här och det är lite olika. Ja. Alltså, jag är ju hemskt förtjust i Mangeborgs beten. Men det hänger också ihop med historien. Jag är ju ingen bete. Jag har i stort sett aldrig byggt ett bete. Utan jag älskar bara känna, klämma på dem och så kommer den här vill-ha-känslan. Mm. Och de första jag fick fisk på, det var faktiskt Mangeborg och Kjell Lundbergs ståker. Det hade vi någon... Mm. Just det. Fortfarande en klassiker. Så att Mange, om du tittar, du är grym. Kjelle, om du tittar eller inte tittar, du är lika grym du. Sen så finns det ett par som jag köpt beten av från Karlstad till exempel. Jonathan Görlås och Jimmy Wiman. Förlåt. Fan. Ja.
Nu blev det så där ändå. Det blev en hyllning till allihopa. Ja, men det spelar ju alla grumma. Jag menar, det finns ju så många... Alltså, idag är det ju så att det är en stor jäkla familj. Ja. Och där någonstans så är det ju faktiskt så att vi... Hur man än vrider och vänder på det, så att vi har varit... Det fanns ju ingen bok. Hur fan gör man? Nej. Vad gör man då då? Ja, vi gör fel. Och sen så börjar vi hänga och fiska lite. Och då börjar vi byta idéer med varann. Och sen växer det. Och idag är vi, från att vara kanske 5, så idag är vi 25. Jag minns trådar på fiskesnack och liknande, ja, som var hur långa som helst om vilken motor man skulle ha, ja, när man skulle forma betorna och torka, om man skulle, absolut, köra varmluftspistol eller inte. Ja. Underbart. Det är som en religion. Alltså. Verkligen. En kul grej. Du har ju varit, som sagt, en hel del i USA också. Mm. Hej Claes, säger Andreas Brolin. Vad är roligast, maski eller gädda? För du har ju börjat fiska maski. Ja. Jag har gjort ett bra tag. Gädda är ju roligast, men maski är svårast. Ja, okej. Okay. Är det utmaning? Jag ska säga så här. Att vill man ha en känslomässig, ångestfylld resa, så ska man börja fiska maski. Okej. Okay. Det kan knäcka vem som helst. Jag fiskade en hel del lax innan. Och jag skulle säga så här, maskefiske är som du tar det bästa av gäddfiske och det bästa av laxfiske och så sätter du ihop det så här. Och sen, alltså, man kan ju fiska en hel vecka utan att få en fisk liksom. Och det kan du göra med lax också om du åker och kommer fel liksom. Det är helt olika fiske liksom. Det går inte att jämföra. Jag älskar båda två. Men det som är ondast är maskefisket. Okej. Delvis är det att stå och kasta så här halvkilosbeten en vecka i snöstorm och blåst som jag och dansken gjorde här nu när vi var i Milax. Och sen sista dagen, sista 50 timmen, så bränner jag mitt livsfisk liksom. För jag spelar fullgubbe när jag ska sätta till mitt tugg. Alltså sånt glömmer man inte. Nej. Och så är man så sjuk va, så att man bara, kan jag få beställa en ny trip? Och vill vara med om det igen liksom. Ja, herregud. Så. Hörrni, ni, vet ni vad? Det börjar faktiskt bli dags att runda av. Ja, då måste jag säga en sak. Ja, jag skulle påminna dig. Säga en sak. Gör det nu. Vill du säga något, Claes? Ja, Varsågod, säg något. Det är så här, det är vinter nu och så är det jul snart. Och då, jul ska man vara snälla mot varandra. Och på P3 kör de någonting som heter Musikhjälpen. Och i år handlar det om ett ganska stort, eller en sjukdom som heter AIDS-HIV. Och de behöver stålar för att liksom hitta en lösning på det här problemet. Så jag säger så här, idag sätter jag in pengar på Musikhjälpen och jag ber alla mina fiskekollegor att sätta in massa pengar till dem. För de behöver dem för att kunna bli friska och må bra. Så do it. Just do it. Ja, det behöver jag nog inte säga så mycket. Gör det för fan, det är bra. Mycket bra, mycket bra. Ja, kära vänner och tittare och alla sportfiskare, tack för att ni är med oss och ser de här livesändningarna. Och vi hoppas att vi kan komma tillbaks kanske med en sändning till innan årsskiftet. Gör vi inte det så kommer ni få se oss garanterat i januari. Kom ihåg, jag avslutade precis på samma sätt förra gången, att det finns... bara en organisation som arbetar både för fisken och för sportfiskarna, och det är organisationen Sportfiskarna. Så är ni inte medlemmar i den, så ta och gå med. Det var det. Jag vill verkligen be att få tacka för att ni har ställt upp och varit med, och jag önskar er lycka till med det här fantastiska bokprojektet. Jag kommer att köpa en så fort den kommer ut. Tack. Många tack. Kul att vara här. Tack. Tack ska ni ha.